Go. Dagens jobb är att eskortera en konvoj med materiel för ett fältsjukhus. För gränslösa doktorer. Och den här konvojen kommer att röra sig i en östlig riktning söder om Aleppo. Och den lokala krigsherren är inte så förtjust i att de etablerar liksom humanistisk support i området. Så vi har fått i uppdrag att eskortera. Och då misstänker vi att det finns en massa förberedda eldöverfall längs vägen att ta hand om. Så att vårt jobb är att se till att de kommer fram helskinnade helt enkelt. Det kan finnas även patruller i området som kör omkring med beväpnade jeepar och sånt. Vi har två farper som ni kommer se på kartan. Den ena är bara för helikopter och den andra är för funkar för även för flyg. Detta uppdraget gör vi gratis för att vi har lite så här etikpoäng att plocka in. Sen vissa av oss sköt ner en airliner. Dock så finns det lite andra möjligheter till andra bonusar. Vi har möjlighet att provflyga Heinz idag. Och något som jag och Circuit och Brother kommer att ha nappat på. Det finns en viss risk för tillfångatagande om man kraschar. 50-50 ungefär. Ganska exakt. Och lösen är på 50 000. Går igenom kartan lite grann här. Ni som har flygplan, ni startar en bit bort på Hama. Så ni har cirka 6 mil att flyga, om jag kommer ihåg rätt. Och ja, för er som har navdatorer så är det två waypoints inlagda. Det är dels den första farpen och dels den andra farpen. Så ligger målet nordöst om farpen. Så här är det lite mer inzoomat. Så startpunkten ligger här borta. Den ska konvojen följa den här vägen. Och gränslösa doktorer har lite informatörer på plats. Så att när informatörerna har spanat någon form av förberedd så här överförberett bakhåll, då kommer konvojen att stanna och skjuta rök mot den platsen där de tror att fienden finns. Så att egentligen är det enda vi kommer behöva vara oroliga för är de rörliga patrullerna. För de andra, de förberedda bakhållen, de kommer vi kunna ha gott om tid på oss att plocka i förväg. Och sen så har vi då farpen vid den här nedlagda eller övergivna flygbasen. Och eftersom det är en övergiven flygbas så räcker det inte med bara att landa någonstans så kommer teknikerna körande, utan vi har en liten sån här farp på plattan här vid den östra delen av flygplatsen, så man får köra ända dit för att tanka och fylla på vapen. Och den här sträckan här är ungefär 4,5 mil. Någon som har några frågor? Gör vi flygplan åka direkt till farpen och sen till målet? Eller? Målen är ju flera stycken längs den här färdvägen, så ni får ju liksom ha koll på var konvojen är, om de har stannat. Vi får ha koll på om det är fordon som rör på sig i området här som kan hota konvojen. Ni får koll på om ni ser fiender som verkar vara förberedda för anfall, så kan ni ju slå ut dem även om inte konvojen har stannat och väntat och markerat dem så att säga.
Okej. Så att det finns inte ett mål, utan det finns ett antal mål. Det här målet är konvojens mål, det är hit de ska. Här ska de bygga sitt sjukhus. Här kan det också kanske löna sig att ta en kik om det finns någonting som kan hota dem där uppe. Nu vet jag. Sen har CIA kontaktat oss, för de vet att vi kommer att vara i området. Och de har ett gäng som de vill ha bort. Så de har gjort oss uppmärksamma på att det finns pengar att tjäna om vi dödar de här terroristsnubbarna här. Så vi har Ahmad al-Dente, 250 000. Uday Sultan al-Kasba, 250 000. Ibrahim Hassan Abu Ghraib, 400 000. Mohammad al-Adin, 750 000. Sultan Ahmad Emir Khalifa, 150 000. Och så har vi då the hot shot Saddam Ali bin Balin, 1,5 mille. Blir det uppdelat eller är det den som dödar som får pengarna? Vi delar på pengarna broderligt inom förbandet, vi som är med idag alltså. De som inte är med, de får ju ingenting då. Utan de som är med idag, de får dela på de här pengarna. För att ibland kan det vara sådär, ja men jag släppte också massa bomber där, så det kan vara min bomb som dödade. Så då Sant. slipper vi det, utan vi delar broderligt. Det är totalt 4 miljoner, så att det ska väl kunna bli, jag vet inte hur många vi är idag, men ska vi kunna bli en halv miljon per skalle kanske? Vilket kanske kan vara rätt bra med tanke på vad vi har tjänat hittills ibland. Hatar det här planet. Jag får nog upp något. Är upp ett gigantiskt rökmoln. Nej. Men snart är. Nu ska vi se hur det här går. Aj då, okej. Vi testar. Jag tror jag vet vad problemet var. Och det är ett stort problem. Det är varmt här i sidan. Vi lyckas köra sönder maskinen utan att nudda något. Ah, nej, den talar om att jag borde fälla ut landställen, men jag tänker landa. Nej! Ja. Jag går åt sidan så banan är fri. Det går bra för våra Warbird-flight här. Uppskattas! Hur går det för dig? Jag tycker det låter lite ledsamt här. Går det inget bra? Två av oss kan inte lyfta lätt. Somliga här behöver en sommar på Bodens fästning. Vi har redan haft en sommar på Bodens fästning. Det var inte er två jag pratade om! Eller en timme på en eftermiddag. Ja, precis. Vi var dit och tog en selfie, sen åkte vi därifrån. Det finns en plats på jorden där solen aldrig ler. Den platsen heter Boden. Skipp i rullan. Kör du Airborne? Hej, Gun, ta det bara. Oj, titta där. Åsbade 7. Det var inte vi, det var doktorernas markeskort som gjorde det. Men om CIA frågar så var det vi. Ja. Konvojen är ungefär 1 kilometer bort från staden, skulle jag gissa på nu. Nästa stad igen som är... finns någon vägspärr. Mayday, mayday, mayday! Shooter nödlandning FARP.
Ja, det är därför det flyger förbi ett ökman snart. Vad gjorde du nu då? Mitt jobb. Ja, virus. Kan få lite halset. Är så. Keep it going. Ska jag se var 17 våran farp var någonstans. Jag hade lite tur, den är klockan 12 för mig i alla fall, den med bana. Ja, nej, jag letade efter den som var ute i buschen här. Där är den, rakt fram. Har förlorat hydraulik. Romska. Har pengarna visuellt på en kolonn med fyra fordon som rör sig ute på fältet borta från vägen om man anledning. Det är nog en av de fientliga patrullerna. Strax väster om det område som bekämpas just nu. Nordväst skulle jag säga. Kan du slå ut dem lite kulor där? Då har jag koll. Ska jag testa ett skott? Kör på. Okej, vi ska det snart framme. Kör du ta banan Abu al-Dufur. Förstörd. Bra jobbat. Se om den hinner sikta på en annan. Ja. Iväg. Se. Perfekt. Så, jag stänger. Snyggt. Fanns det någon kvar här? Ja, bakom den första jag sköt. Inte den, där, den andra. Där. Tror du fick den, va? Ja, jag ska bara påskynda dess död lite grann. Jag har en fråga. Varför får jag så mycket fart när jag är framme? Shooter airborne. Checkpointen i stan är mer kämpad. Ja, det är snyggt. Okej, då söker vi... Skipper gå mot... mot farpen och ladda. Okej, jag försöker sammanstråla med konvojen, eller i alla fall gå tillbaka till stan där och sen så... Farpen kommer norrifrån. Oj, vi blir beskjutna här. Du är på väg åt fel håll, Vision. Du ska typ svänga 45 grader höger. Ja. Ja, jag sa till honom där på gången, men vilken var visst mutad. Okej. Ouch! Jag följer vägen. Vägarna har bra träff i molnet. Jag vet inte hur mycket som är kvar. Vi blir beskjutna strax norr om flygplatsen. Ja, där är jag och bekämpar just nu. Bra. Ja, då stannar jag vid konvojen. Hoppas inte de har sen. Shooter har några misstänkta fordon nedanför mig på asfalterad väg på riktning mot farpen. Jag går in för att ta en titt. Säkert på toa lite snabbt. Såg inte riktigt vad de sköt från, men jag tror det var typ rakt fram här någonstans. Ja. Där, nu ser jag. Jag hoppar in och kollar om jag kan. Nykt på egen.
Fientliga fordon! Jag ser ett fordon där, ska jag ta det? Ja. Fientligt fordon skjutit ibland vägen. Ja, pengarna visuellt. Jag fick den. Var du har skjutit någonstans, kör du? Okej, vi har något, ja, vi har någon precis i skogsbrynet där. Ja. Till höger om där vi sköt innan. Shooter på väg in, bomber istället som Airfix och Bravo precis anföll. Redan när du är borta där, shooter, så rullar jag in efter dig. Tippi rullar. Vägen tar final. Bakom Skippy. Det är en jeep kvar på fältet där, Erik. Flyg inte för nära. Nej. Där kommer ett stort rökmål bakom. Ja, nej. Kör du på väg ut, bomber iväg. Den där skjuter. Antar inte det eftersom det inte händer något. Jag går in med raketen mot den nu. Okej. I skogen eller var går du in någonstans? Nej, okej, jag ser. Ah. Close but no cigar. Jag ser när jag kan nog göra för sak om skjuter är klar. Shooter är på väg ut. Vinnar svart rökan. Tre fordon kvar. Jag undersöker rökpelare. Jag ser eldgivning där. Jag går mot... Okej. Okay. Jag går in och bomb. Vilket tog räkning. Fientligt pansarfordon utslaget. Ja, jag tror jag går runt. Ser ingenting som inte brinner. Kör och skjuter på dungen. Blint. Jag verkar typ nästan flyttat in i skogen. Ja, det är omöjligt att se. Jag tror jag bara droppar en bomb in i skogen då. Kör du kan bekräfta pansarfordon in i skogen. Jag tror jag satte brand på ett till. Nej. Skipper gå in. Tar du efter mig då? Ja, jag väntar. Du kan gå in. Visst. Yes. Det är klockan 9 nu. De skjuter på dig. Är det låg? Ja, där nere kvittar jag ser. Jag tror Ante-Aaron eller Samen är död. Det kommer skott från andra hållet också. Ja, de skjuter luftvärnskanon på dig så du... Ja, det är nog bra om du inte är där. Ja, jag tror vi är flygplan för att ta oss dit. Oh no! Eller någonting. Det är fortfarande mestadels en del, så att... Jag tror inte jag blivit träffad ens. I alla fall så får Heinz en ta på håll.